Hey, where's my moose? Moose on the loose! Ah, moose! Moose time! Moose-o! Hej allihopa! Välkomna till kanalen. Älgjakten är i full gång. Ja, vi har styckat en hel del redan. Ja, verkligen. Så att, vi tänkte, vad passar bättre än att köra en liten favorit i repris på vårt fantastiskt populära hjortavsnitt. Just det, hjortavsnittet. Hjort är hjort, nu blir det älg. Precis, moose is moose. Moose is loose. Så att, ja, nej, men vi kör väl igång. Ja, vi kör igång. En bakfart idag. Ja, vi kör. Ja, börja med den. Ser vi långt vi kommer. Ja, här har vi en bakpart på en älg. Ganska stor. Hyfsat fin. Vi ska sticka från början till slut tänkte vi. Ta lite step by step så ni kan använda det hemma när ni styckar älg och sådär också. Mm, let's go. Riva en älg är ju precis som att riva ett nötdjur. Eller en oxe eller en kviga eller vad du vill. Så vi brukar börja med slagsidan så. Här uppe. Filén sitter ju bakom så var försiktig. Börja lite lätt så. Lite spänn på köttet. Och så täljer jag ner. Är försiktig så att det går in i ryggbiffen här heller. Så får man gärna se. Det går nästan som en linje där. Rakt ner tills du når ner revbenet. Lägger över slagsidan så. Följer hela kanten på revbenet så. Vaff. Slagsida. Okej. Tack Peter så jättemycket för den här jättefina slagsidan. Super. Och det här är ju då, som sagt, precis som på nötet egentligen. Mm. Så då har vi ju flankstickan här. Ska vi se om jag kan få till det bättre än vad jag gjorde senast gången. För de som minns. Sen har vi flappstickan här då. Mm. Nu vet jag inte om vi faktiskt ska ta ut den som en detalj. Men jag kan visa er den då. Då börjar jag här då. Man ser ju väldigt tydligt vart flankstickan går. Då kommer jag bara följa med kniven så. Flankstickan kan ju vara rätt käck att ta ut på älgen. Precis som på nöten så sitter det en hinna här uppe på. Så man fläcker lite försiktigt. Så där. Den vill man inte ha kvar. Sen när jag drar isär här lite grann. Så ser man att jag kan få den att separera från hinnan här under. Och då är det ju lite som med de flesta grejerna att du kan hjälpa till med kniven. Och dra lite så här. Så gör det lite försiktigt så här när ni gör det hemma. Bara följ med så. Så har vi den där. Och då kan man ju välja att putsa bort det här silverskinnet så. Och så lite på ändan här. Flipp eller? Och kanske lite här. Flipp. Tjup. Boom. Och det är ju egentligen en färdig flankstek. Mm. Så perfekt att slänga på grillen. Boom. Och om man nu skulle välja att ta ut en flappstek här. Så brukar jag bara, den går ju i princip så. Då väljer jag att dela den så där. Så får man färsmaterial där. Och flappsticken här. Och här ser ni ju då lite sån här blod. Slams och lite sånt som man inte vill ha kvar. Och nu kan man ju då välja att putsa väck det här. Allt eftersom man stickar. Bara så här. Det här är ju ingenting man vill ha. Då väljer jag att skära bort lite grann. För att få väcket. Något sånt där. Och sen om man vänder på den. En flip. Så finns det en hinna här under också. Så man kan nästan dra väck hela vägen. Så här. Ja. Nu gjorde han det igen. Nu gjorde jag det igen. Jävla ovant. Ja, det är min
signature move. Så där. Så får man färsmaterial där. Och så flapsticken här då. Och samma här, det är silverskin här uppe på. Tar man väck. Och det är inget att slänga, det är färs. Snygga till den lite i kanterna så. Och så slänger jag det. Och här ovanpå så sitter det en annan muskel ovanpå. Det kan jag också bara följa med kniven och ta väck den. Den är rätt så tunn är den. Ovanpå så. Kan man ta lite i taget så man ser vart man går. Hela vägen så. Får väcka allt sånt där. Allt sånt där. Och så det här blodslamset då så får man väck. Och sen om det är något lite torrare och sen är lite hår här va. Kan jag välja att ta väck det. Så putsar man rent den så här. Och där har vi en flapstick. Är den godkänd idag Erik? Ja, verkligen superfin. Och det här är också en sån, eller det här är också en sån grej med den här styckningen som vi gör här nu liksom. Vi har ju, den är inte supertraditionell det här liksom att ta ut flapsteak och flanksteak och grejer på älgen så liksom. Men det funkar alldeles utmärkt, jättetrevliga detaljer. Och om inte annat så är det ju perfekt att göra grytbitar på det här. Mm. Och vad heter det, vi kommer prata en del om grytbitsmaterial där liksom, för att det finns ju väldigt mycket grytbitsmaterial. Mm. Och det kan ju vara roligare till exempel än att ha det här liksom att man bara maler allt i färs. Så är det ju lite schysstare att göra lite goda grytor liksom. Mm. Så att, nej men vi kör vidare. Nästa detalj. Boom. Nu ska vi ta filén då va. Och det har jag sagt många gånger innan, jag säger det en gång till, repetition är inte fel. Sikta på den här, på höftbenet där, så har du ungefär var filén börjar. Så skär jag in som en skålform så här. Följer ryggraden ner, här skär jag bara rakt bredvid kotorna. När jag har öppnat så ska jag ta tag lite här. Dra lite i den hela vägen. Och så går det som en, går in här. Här sitter ju fransyskan. Och det brukar jag alltid säga också. Ta hellre in i fransyskan lite än att offra filé. För filén är ju himla mör och dyr. Fortsätt att skära runt den här huvudmuskeln. Tills jag kommer hit ungefär. Har jag öppnat ordentligt då, så är det bra att väcka till filén. Okej, okay. Right. Rolls Royce av kött. Det här, det blir ju inte bättre än så här. Alltså filén. Den här är ju såklart inte ens i närheten av färdigputsad. Den ser inte så jättetrevlig ut nu, men kolla på det här. Det här. Och här är det också en viktig sån grej. Alltså, ofta älgarna, om de blir lite skjutna snett och fel sådär liksom. Så filéerna tar ju gärna stryk. Alltså, här ser vi ju tydligt att det är blivit en blodrens. Och framförallt den här lite mörkare hinnan då. Som gör, den är ju frilagd här så den får ju en oxiderad yta när man hängmörar liksom. Det är inte alls ovanligt att filén ser ut så här. Nej, så det är också en viktig grej med att låta sånt här fett sitta kvar på den. Det skyddar ju med hängmörningen. Och hellre att man tar bort det här än att man liksom håller på att putsa ner i filén sen. Liksom, mm. Det här är ju jägarnas, liksom, vad säger man, guldklimp. Men det jag kommer börja med här, så som jag gör det, så finns det en liten sidomuskel här. Som går på, ja, just idag vänstersidan. Men man ser den väldigt tydligt. Och så sen så bara skär jag isär den från stora filén där då. Sen följer jag den upp. Bara följer med kniven så här. Och hela tiden håller koll på vart filén är va. Och sen även här uppe på det här fett slamset som Erik pratar på här. Får man med sig. Och så inte gå in i silverhinnan där va. Bara få med sig det här. Och sen på den här sidan så ser man att huvudet, den stora ena sidan på huvudet börjar.
får man bara med sig det runt så. Så har jag den där och den får man putsa väck blodslamser och grejer på, så kan man få en del färs och möjligtvis grytbitar till och med från den. Och då har jag lämnat, som ni ser här, det sitter alltid en liten vit fettslemgrej här liksom. Jag vet inte riktigt vad jag ska kalla det, men den sitter alltid på ena sidan av filén så. Tar jag bara väck den. Den är inte så mycket att ha. Och sen sitter det alltid en tunn hinna ovanpå silverskinnet här. Säger man silverskinn? By the way. Mm. Ja. Ja. Som jag bara alldeles superförsiktigt går med kniven så. Och så kan jag dra den neråt mot svansen. Och här får man passa sig, för här på sidorna så kan den sitta ganska djupt in i köttet, så man kan dra isär filén om man inte verkligen passar sig för det här momentet. Och då kan man även få med sig rätt mycket blod och så. Det är ju bara att slänga avfallet liksom. Jajamän. Eller hundmat om du, om du vill det. Men även fast jag gjorde det, så är det ju rätt mycket sån här blodhinna på. Och då kan man ju välja att ta supertunt väck det här, va? Och under där så har vi superfint kött. Om vi ser skillnaden på det. Så kan jag gå och bara försiktigt få med mig det jag inte vill ha kvar på filén. Sådär. Och det är inte så mycket att ha, så det är nästan bara att slänga. Ja, men även fast det är kött, så hade man malt ner det där till färs, så hade det ju blivit som svarta prickar i färsen. Yep. Liksom. Det hade inte blivit aptitligt liksom. Och så sätter du ju smak också. Ja, självklart. Precis. Så att, och det är också, där kommer vi tillbaka in lite på det där med putsning och det här liksom. Alltså, var inte dumsnål. Mm, liksom, spara det inte bara för att liksom, utan så här, bort med, är det blod, bort med det. Mm. Och liksom, ja, ser det ut som att det ska bort, ta bort det. Och sen en grej som många nybörjare inte tänker på är att faktiskt vända på filén. Så här uppe på huvudet så ser man att det är pyttelite kvar där. Men annars sitter det silverskinn hela längs med så. Och då väljer man att ta väck det. För det är allt som är tuggigt på filén tar man nästan alltid väck. Nu till kunder och så, så lämnar vi ju alltid det silverskinnet. Men det kan du ju alltid välja att putsa väck. Så egentligen är ju det här en skapligt acceptabel filé, va? Något sånt. Superbra. Vi kör på. Nästa detalj. Yes, då ska vi ta och skära loss ryggbiffen. Här kan man, går man in i den gotan så, kan man öppna lite i förväg så. Sen så vill du lägga in kniven så och så skrapa dig mot höftbenet. Så gör du så där, in i den leden där. Ta på baksidan. Stoppar in kniven som du upp, i hålet som du öppnar. Och så vill du möta där i den kotan. Så, nu hänger den i en skör tråd som var med. Och så slår loss den bara. Ryggbiffen, tack så mycket Peter för att du rev ner den här till oss. Mm, så snällt. Och då har vi ryggbiffen kvar på benet såklart. Så det vi kommer börja med är att bena ur den. Och då brukar jag börja med att jag lägger den så, sådär. Så de långa benen hänger ner från bordet så. Så kan jag se på den här sidan att det sitter de här tunna benen som vi har pratat på innan. Då kommer jag börja med att bara med toppen på kniven hitta och böja mot benen så. Vart den kanten går. Sen försiktigt öppna upp lite så här. Och sen gå hela vägen ner så långt jag kan så. Så där. Och nu är jag egentligen färdig på den sidan. Så väljer jag att vända på den. Och sen sitter det
lite kött här på i ändan av ribbena här som jag gärna vill få med lite så här och så även lite på insidan så. Och så följer jag hela vägen ut tills jag ser brosket där va. Sen går jag på undersidan så här och följer och trycker mot revbena så tills jag kommer ungefär dit. Sen kan jag ställa den upp så och så kommer jag fortsätta följa tills jag kommer ungefär hit. För här kan jag börja att gå längs med de här benen som är här va. Och de är ju raka och inte böjda som de här. Så då kör jag precis som på andra sidan. Börja lite smått. Och hittar vart benen går så. Och att jag känner att jag kan böja kniven emot dem. Och ryggbiffen är ju också en sån grej som man tar det lite försiktigt på, för det är ju en av de här delarna som, ja, det är ju lite på den dyra sidan och lite finare va. Mm. Så då tar man sin tid så här och jobbar sig ner så man får med sig så mycket kött som möjligt. Och här så går jag lite i taget med de här böjda så jag verkligen får med mig allting. Och sen har vi den här klacken som vi brukar prata på. Då kommer jag ner dit. Men jag får inte loss ryggbiffen. Då får jag gå med kniven lite med den här vinkeln va. Så jag kommer över den klacken. Så här. Och hela tiden böjer. Så jag lättare kan komma åt. Hela vägen. Sen kan jag börja om här. Och möter upp med det jag gjorde i början. Så där. Då går jag liksom runt den klacken. Och här finns det också en massa kött emellan revbena. Som jag kan ta. Hela vägen upp så. Får man inte glömma. Och när det kommer till att putsa ryggbiffen så kommer jag ta väck det här och så går jag. Man kan nästan se vart ryggbiffen börjar och sidoköttet kallar vi det då från ribbena börjar. Jag kommer ta väck allt det hela vägen så. Så här. Och det är färs. Och sen på den här sidan så sitter det också en liten remsa så. Som jag kommer gå precis under det silverskinnet. Och det gör ingenting att jag får med mig lite av det här silverskinnet. För det är också tuggigt. Så för att få den bästa ryggbiffen så går jag precis under den. Tills jag kommer ner till den här lite tjockare hinnan här va. Nu kommer jag välja att gå in lite på den här vinkeln. Hela vägen så. Och gå igenom den här tjocka. Det här är lite tufft så man får trycka lite grann för att få väck den. Och det är det här man vill ha väck. Och nu kan det ju bara så att det sitter fortfarande kvar lite grann här. Men innan jag tar väck det så kommer jag putsa bort. Det här var ju ut mot luften hela vägen va? Så det är ju inte så trevligt att ha kvar. Då kommer jag välja att så lite som möjligt bara få väck det. Lite så här. Och det är inte så mycket att ha kvar i färsen för det är lite brunare och torrare och man vill bara inte ha kvar det. Nej, precis. Sen kommer jag välja att dra isär här. Om du nu har, det finns faktiskt lite fetare älgar som har fett här på. Och då kan man välja att spara på det. Men det är inte så ofta det händer.
Så då kommer jag bara välja att dra väck den lite tunnare hinnan här på. Så här. Det här är lite för. Ja, sliter. Och här då så kommer skomakarbiffen. Och den vill man inte heller ha kvar. Så då kommer jag välja att gå med kniven här, va? Så jag får med mig den. Behöver inte få med mig hela med en gång. Utan lite sådär. Och nu kan du ju gå in här, va? Få väck den. För den här är inte... Om du skivar upp här i ändan och får med dig det köttet som är där, så kommer du direkt känna att det här är inte alls lika mört som ryggbiffen. Så få väck det. Det är lika bra att göra med en gång. Så där. Och sen kan det finnas lite slams här bak som man kan skära bort. Och nu ser vi ju här, va. Även fast jag gick in med vinkel förut, så är det fortfarande en väldigt gul och tjock och tuggig hinna här. Då kan jag gå med kniven ytterligare en gång. Precis under den. Komma ut lite så där. Och så gå hela vägen bort så. Och där har vi en mycket, alltså man kan välja att ta väck allt, men det här är också helt okej. Okay. Det är just det änden där det blir så himla tjock. Ja, och den blir väldigt, väldigt tjock där. Så den väljer jag att ta väck. Och där har vi en okej okay ryggbiff. Sen såklart så kan du välja att ta bort det som är här ovanpå, men det är absolut inte nödvändigt. Och så kan du välja att putsa bort lite mer av det här på undersidan, va? Ja, det är silverskinnet. Men det här är absolut en helt okej ryggbiff. Så den väljer vi att spara som den är nu. Fint! Är den godkänd, Erik? Verkligen! Boom! Och det här... Stenhård! Det där är inte godkänt. Den vill man inte tugga på. Då kommer vi till innanlåret. Och även höftbenet, kryssbenet eller vad du vill kalla det. Börja att tälja runt höftbenet här. Syns ganska tydligt var man ska gå. En liten bit in med kniven, inte för mycket. Det här är bara för att det ska bli lättare att ta loss höftbenet sen. Sen tar jag och skär in. Och här kan man se, det är ganska lätt att se på en älg hur benet går. Det går ju upp så och så går det ut som en liten spets. Så går man ner, följer rakt ner. Och så går man in genom senan där så. Sen vill jag ta kniven och öppna här nere. Men det är för att den inte ska fastna i rostbiffen. Då börjar jag göra ett snitt så. Så det lossar lite lättare. Yes, då kommer vi till själva innanlåret. Det är, när man river en älg så är det betydligt lättare att se alla detaljer än jämfört med ett nöt då, va? Så här ser jag ju tydligt rulle innanlår. Gå in med toppen av kniven först och bara öppnar upp så jag kan se vad jag håller på med. Tar ett gött tag där. Och öppnar. Sen är fransyskan här, innanlåret där. Då vill jag gå in här bredvid fransyskan och trycka mig mot benet som sitter här. Ända tills jag kommer ner dit. Sen fortsätter jag här vid rullen. Jag är försiktig. Jag börjar ju där och petar med kniven egentligen. I hinnorna så kommer det sig nästan av sig själv. Man behöver inte överdriva mycket kraft när du gör det här. Så skär jag ner hit. Tills jag hittar kulan. Då vill jag bara samma där, in och peta bara med kniven, försiktigt så du inte skär sönder grejer. Och så kommer det nästan av sig själv om man har öppnat ordentligt. Ta tag här nere och bara skär rakt av. Innanlår. Peter, tar du hugger på innanlåret där? Ett innanlår, boom, gärna. Skåla upp att här. När vi styckar ett innanlår så finns det en stor grej att tänka på till att börja med. Det är den här A-stora artär eller ven eller vad du, jag vet inte vad det kallas. Den är stor i alla fall. Stora blodådern i innanlåret. Den måste bort.
Och det blir lite gräving när man ska ta den, så börjar så. Man hittar den på antingen vänster eller höger sida. Så börjar jag skära under, ser så jag kommer under den. Skär bort så långa drag så jag inte... Man får offra lite av innanlåret så det blir bra liksom. Sen kan man välja att göra lite grytbitar av det här, eller så gör vi köttfärs. Det är lite hugget som stuckit. Skicka inte med blodåden i köttfärsen. Det kan bli lite segt. Sen brukar vi ju... Alltså är det till hemmastyckning så man måste inte ta den här hinnan, men ska det se så snyggt ut som möjligt så tar vi allting här och gör den helt köttren. Och för er som tycker det är lite jobbigt med viltsmak så är det absolut ett bra tips, för det är ju i de här hinnorna som det mesta av viltsmaken sitter. Så då väljer vi att göra den helt köttren. Ta långa drag. Så. Jag tog ett hela runt om här. Sen så brukar jag göra så här att jag, ni ser den linjen som går där. Jag går precis innanför den. Öppnar, skär tills det delar sig. Se, där ser man ganska tydligt att det har delat sig. Sen brukar jag göra en flip när jag kommer hit. Snyggt. Och då vill jag bara fortsätta här i den här hinnan. Jag kallar det överköttet. Men det heter väl innanlårskappa, tror jag. Om man ska säga ordentligt. Det är egentligen bara att peta här, dra lite, peta med kniven. Du behöver inte ta i så mycket. Eller ta det lite lugnt och försiktigt. Så du får en snygg bit. Här framme slutar den här hinnan och så går det ihop. Och då, här får du skära in i innanlåret lite grann. Så, där var den loss. Då vill jag putsa av hela innanlåret här på ovansidan. Försiktigt, långa drag. Som sagt, vissa kanske tycker vi tar bort lite mycket, men det blir en väldigt fin stek om man gör på det här viset. Så. Nu är vi ju i stort sett klara med innanlåret. Jag tycker det ser väldigt fint ut. Men någonting som man kan tänka på som ofta händer mig när det är skjutet i skogen och liksom, det kanske tar någon minut innan man är där och får sticka den och sådär. Att det vill gärna samla sig lite blod här, särskilt i innanlåret. Innanlåret har ju två stora muskler. Och då vill du öppna här lite emellan, det är ganska viktigt. Det är inte så fräscht att göra en jättefin söndagstek på innanlår och så har du massa blod kvar i mitten och som sätter massa ful, dålig levrad smak. Och då vill jag gräva ur. Och det är samma här. Offra lite grann av innanlåret så du får en riktigt fin produkt. Det är lite ompigt och lite bökigt. Många gånger kanske det är bättre att bara dela den så du får två fina stekar. Men vill du att det ska sitta ihop, då måste man gräva. Så, där är jag nöjd. Och då blir den lite så. Man kan ju näta eller knyta ihop den. Men ta er tid och gör det här, för det är mer regel än undantag att det samlar sig lite blod där efter du har skjutit ett vilt. Mm. Tänkte på den överköttet som du kallade det, innanlårskappan som det kanske heter. Det här, superbra grytbitsmaterial. Skär det här i kuber, fräs på. Grymt, det är ett perfekt grytmaterial alltså, så att ta vara på om man vill ha mycket grytbitar. Och det vi framförallt idag går det till färs såklart. Ja. Men alltså liksom försök att hitta på det här lite grann. Alltså liksom att gör inte allt till färs. Nej. Det är kul att ha lite grytbitar också. Verkligen, absolut. Så. Och det är ju att vi vill visa att vi liksom, beroende på vad, vissa är ju helt gärna i färs. De vill bara ha färs. Men vill man ha mer grytbitar så finns det mycket att hämta. Du behöver inte skära ner alla stekar för att få grytbitar. Man kan få lite av varje liksom. Mm. Superfint innanlår. Nice. Då har vi
Kryssbenet, höftbenet. Tar jag bara och sticker in kniven där, öppnar. Sen vänder jag på kniven och så bara skrapar mig längs kanten så. Och sen vänder jag tillbaka och tar loss den bara. Här har vi ju lite köttfärs som måste tas bort, tas vara på. Då kommer vi till älgrulle. Den är ju en riktigt fin, en riktigt god bit. Återigen, ganska tydliga linjer. Börjar här uppe och här. Så jag sätter kniven så. Som nybörjare hade jag tagit det jäkligt lugnt och bara öppnat här först lite granna. Öppna där. Här är läggen, så behöver inte vara så försiktig med. Så bara följa hinderna. Det är från älgstyckningen som folk säger att det är bara att följa hinderna, så kan du vara styckare. Det är väldigt lätt på en älg. Där var ju rullen. Okej, vad var det den? Jag är förberedd. Snyggt där. Ska du ta den här eller? Yes. Det jag tänker på när jag, hur jag går tillväga, är att allt det här som är det yttorkade köttet egentligen, det vill jag ha bort. Jag vill ha den i princip helt köttren. Och så här har vi lite bös, allt det där ska bort. Börjar med att ha den så. In med kniven. Precis att jag kommer in under så här. Och så långa drag. Så att jag kommer bort över här. Nu gör jag inte så långa drag, känner jag. Det här var fan lättare sagt. Ja, men vi kör på. Ska vi bara göra det? Bara för att vara tydliga. Så är inte Erik en styckare, utan han liksom bara va. Han är ju framförallt skärkmästare. Ja. Ska vi säga något sånt bara för det ska. Du säger ju det. Han har sagt det liksom. Okej. Men det är ju, man pillar lite och så försöker man inte ta bort mer än nödvändigt, men ändå så att den liksom blir. Så det här får ni ju verkligen hur en amatör hade gjort det. För att även om jag styckat lite grann, så är jag långt ifrån fullärd. Men det jag försöker ha i åtanke är de här långa dragen, att jag får rena och snygga. Så jag tänker på det, men sen gör jag inte det. Första älgrullen, så får det vara lite. Men där är du också. Det är grönt. Vänta. Men här är ju också liksom, och det som inte sitter kvar blir ju självklart färs, alternativt sånt här. Som det här vill inte jag äta i alla fall. Nej, det är inget gött, det är lite slimigt. Det här blir hundmat. Det är till hundmaten. Till hundarna. Mycket av det här vill jag ha bort. Även den där lilla racka. Okej, 10 000 små snitt senare. Ja, men jag tycker den blev bra, Erik. Ja. Precis som du gjorde där, att du, om man börjar och så gör man ett lite knasigt snitt. Nu blir det ful. Istället för att börja såga eller försöka börja långt bak igen och så dra. Gör ett nytt liksom. Ja, gör ett nytt. Och så det som jag och Johan gör, vi är nog lite tuffare. Alltså vi tar lite mer, och det är det man alltid är så himla rädd i början. Så där gjorde jag det vi ser på att prata om. Jag var lite dumsnål. Ja, lite så. Ja. Va? Så fick du
en okej fin rulle istället för en så här, riktigt liten kräm. Ja. Här ska jag ta lite också. Förlåt Erik. Jag bara här för att lära mig också. Ja, för fasen. Du ska ju lära oss att göra korv här snart. Det ska vi göra. Vi har ju faktiskt lite planer på att här frampå så ska vi göra bland annat julkorv. Ja, julkorv, julkorvkurs. Ja, och lite hur man kan göra den hemma och så, ja, med lite enklare metoder. Nu har jag ju lite små apparater, men... Ja, men det är ändå hemmaapparater som jag tänkte göra det med. Det kan vara lite roligt för dem. Det är väl rätt så många där ute som har lite hemmaapparater som kan tycka det är käckt. Så, och jag tror till och med att vi slänger ihop och gör en sats med prinskorv då också. Perfekt i jul. Perfekt i jul. Julbord. Boom. Eller rulle. Då kanske ni får se skillnaden på när Erik gör och när jag och Peter gör. Ja, det kommer ni garanterat att se. Den här är ju även det här klassiska saltrulle. Just det, liksom. Saltrulle. Och det är ju en detalj som inte används supermycket, som man säger. Verkligen opopulär. Kanske älgrullen som är den mest populära rullen. Ja, absolut. Det är det. Men det är ju en sån här detalj. Alltså, den är ju fantastisk om inte annat att salta och röka. Supergott som pålägg, skiva tunt. Blir väldigt bra. Men funkar ju också att göra sjömansbiff på eller liksom alla de här. Kärknöl, kärknöl. Alla stekar egentligen kan du göra med den här också. Men den är den tråkigaste utav de stora stekarna i alla fall. Mm. Då är det dags att rulla ut fransyskan. Fralla! Sen ska vi ta godbiten. Frallan. Fransyskan. Brukar heta att man rullar ut fransyskan. Nu ska jag visa er hur. Man börjar här uppe. Skrapar med toppen av kniven längs. Här har vi lite köttfärs. Då är det bort först. Skrapar längs hela benet så. Ner till kulan. Sen gör jag det en gång till med att vinkla kniven lite in så. Och så en gång till. Så jag kommer runt. Sen vill jag skära runt den här kulan här. Och då får man tälja lite, det är okej här. Tills jag kommer upp till den hinnan så ser man ett ganska tydligt streck här. Så jag täljer runt kulan tills man kommer dit. Sen sticker jag in kniven där. Och här kan man också se att det delar sig ganska tydligt. Så jag öppnar lite lätt där så. Så vill jag skära längs benet där. Ner till kulan. Då viker jag upp fransiskan lite så. Sen skär jag in. Tills det delar sig. Så, och nu har vi kommit till det steget där man kallar det man rullar ut från fisken. Då är det bara att hjälpa till lite med kniven om det fastnar, annars är det bara att trycka det. Och så är man med så den inte träffar golvet såklart. Ta loss den där. Så har vi fått halva jobbet gjort på bara rivningen. Härligt, fransyska. Slammo. Slamstein. När man styckar en fransyska eller en fralla så är det inte så himla mycket och, beroende på hur du ska stycka den. Det här är ju mer eller mindre färdigt. Vi har lite här undersidan. Så har vi här. Öppna här. Ta bort det här. Där lite fula här. Kan man göra några grytbitar eller köttfärs av. Sen har vi lite ådror och lite gör här. Ta bort en lite större mängd. Så pillar man ut det ådrorna och slänger och så gör köttfärs eller grytbitar. Sen så är det ju lite väl svart här. Det tycker jag vi tar bort. Och då återigen långa drag. Känner du att du fastnar, börja långt bak. Så dra en gång till. Så blir det jättefint. Återigen, vill du ha en stek som smakar mycket vilt? Spara mycket av det här när du tillagar silverskinnet och så. Det smakar mycket älg.
Vill man ha lite renare smak eller lite mer köttsmak bara och inte så mycket älg, ta bort det. Eller ta inte bort det. Sen, den här är ju stor. Den väger ju 5 kilo den här. Om jag skulle dela upp den i lite mer portionsbitar, skulle vi kunna göra här. Då delar jag den först på mitten så, på längsen. Då har vi två ganska stora stekar ändå. Vill jag dela den igen, delar jag så. Och där har vi väl till en normal familj liksom. En fransyska bit. Det är ju inte så många som mäktar med att köra en 5 kilo stek till familjen liksom. Så då har jag delat den så. Eller så igen om du vill ha en lite smalare, avlång stek liksom. Ja, men där har vi en god fransyska. Och här står jag och skär rent bäckenbenet på färsmaterial egentligen. Ja. Och kanske ni tror att det här är färsmaterial. Ja, det kan man... Men det kan ju jag säga att det kan det vara. Det men det kan också vara den hyfsat berömda kettlesteken. Ja, eller moose-steken. Ja, eller moose-steken. Spindelstek, oyster-steak. Spider-steak. Många barn. Samma namn, eller vad säger jag. Många samma namn. Men det kan ni se hur vi stickar ut här uppe. Så kan ni se hur vi gör det fast på nöt. Ja, eller gris. Eller gris. Mm. Men här, idag gör vi färs på. Ja, färs idag. Okej, snyggt. Nu har vi en liten bit som kallas triangelstek. Inte mycket att ha på en älg kanske, lite för magert. Men den ska vi ta till oss. Här kan jag nästan se var den delar sig. Jag brukar gå på den här sidan. Ser man ett streck där. Bara gå där försiktigt. Så du inte skadar rostbiffen. Bam, bort med den. Okej, då har vi triangelsteken här. Ser ju inte superrolig ut om jag ska vara helt ärlig. På ett nöt så är ju det här en rätt fräck och ny, lite ny fast den är gammal grilldetalj. På älgen, den är väldigt mager och det funkar inte riktigt så bra att göra så där långröka eller grilla en triangelstek på älgen. Så det jag vill göra är nu av den här är grytbitsmaterial. Jag tjatar om några grytbitar, men den här är ju verkligen värt att göra det på. Hyfsat lätt att sticka, det är egentligen bara att skära runt. Ta bort det fula. Ta ena sidan, börja med undersidan eller insidan. Ta bort de här hinnorna. Sen vänder jag till den sidan. Ta bort här. Sen tar jag bort det här ytliga köttet. Där såg jag det var något lite udda där. Då slänger vi det. Vi vill inte ha en massa konstigheter i maten. Inga konstigheter. Så får jag det här som är kvar. Inga konstigheter. Oh shit, shout out. Det är det här som blir kvar. Superlätt att bara göra till strängar så. Köra upp lite grytbitar så. Perfekt. Eller gör köttfärs av det om ni inte vill ha grytbitar. Det är inte svårare än så. Helt ärligt. Eran älg. Gör vad ni vill. Ja, helt ärligt. Nu ska vi ta halva läggen tänkte jag nu. Då börjar jag här uppe. Följer det strecket som är där. Det är som en liten skålform. Sen vänder jag. Tar där. Så lossar det. Så får jag med allt kött på benet med en gång. Skitbra. Så, lägg. Och nu kommer det härliga. Nu ska vi ta ytterlår och rostbiff. Börja med ytterlåret. Börja här uppe vid senan. Skär snett ner. Vänder jag på den. Tar andra sidan.
Nu har vi tagit bort allt runt rörbenet. Och så när jag kommer hit ungefär, då får jag börja vara med kniven. Och lossa innan det. Här är ju rostbiff och rostas och rostbiff. Så nu håller jag där. Så försöker jag vara lite försiktig så jag inte skadar rostbiffen. Så, ytterlår. Yeah. Nu kör vi ytterlåret. Det är ju egentligen två detaljer. Rumpstek och så ytterlår. Det har vi pratat om tidigare också. Men därifrån ungefär och har du rumpsteken framåt ytterlår. Det vi börjar med är att skära bort det som jag fick med av läggen här. Och den här härliga körteln. Härlig. Jag har lite att bita i. Fixar jag. Jag brukar ju ta det lite stegvis. När jag putsar ett ytterlår. Så brukar jag ta återigen hinnorna. Så det blir fina detaljer. Så. Sen vrider jag om. Så är det rätt käckt att ta det här i ett svep. Så långa drag som möjligt. Så. Där. Här ser man ju också att det har fått något litet blåmärke eller någonting. Det är ju inte gött att äta. Det slänger vi. Sen har jag lite kvar här. Lite bös. Så. Sen kan man ta den här ungefär som en fiskfilé eller någonting sånt. Börja här bak. Så skär jag in så tätt jag kan mot det här ytliga köttet som jag kan. Så jag får den början. Sen brukar jag faktiskt vända på den. Så kör jag hela vägen här. Det ska gå som en hajfena under. Men sen när jag börjar om här hela tiden, för det tar ju en stopp in emellan. Ja, det är väldigt långt. Här har vi lite köttfärs kvar. Erkänner det. Vi tar vara på det också. Så, där har vi ett helt ytterlår. Med rumpstek. Rumpsteken är mörare, den är ungefär därifrån. Men det är inte så traditionellt att stycka ut rumpstek på älgen heller. Vi gör det ju som, precis som med flankstek och flapstek och så. Fina grytbitar. Eller grilla, men då får ni ha koll på det som ordning och reda. Termometer framme, 55 grader, så blir det jättebra. Annars kan man ju använda och stycka upp det här som ytterlår också. Det är ju om det ska vara lätt att dela i laget så är det kanske lättare att kalla det här ytterlår också. Och att man delar ytterlåret på tre eller fyra då istället, skulle jag säga. Snyggt. Nice. Dela av den så. Rumpsteg. Ytterlår. Och sist men inte minst, rostbiffen. Försöker ta med mig det köttet som jag missade här från början. Till bordet en gång. Det är egentligen bara att skava runt den kulan som är här nu. Så. En fin rostbiff. Då har vi ett litet steg kvar. Och det är ju andra delen på läggen. Då brukar jag göra så här att jag trycker in kniven i senan. Gör ett hål där. Sen trycker jag kniven där. Och så kommer jag lyfta och sätta in kroken där. Och så skär jag loss. Och då har jag benet fritt här för att bara skava rent. Görsäkt.
Det här är ju inte så jävla komplicerat. Det är ju bara att tälja rent så gott du kan. Lägg. Okay. Och då kommer vi till sista melonen. Den sista melonen. Yes. Då ska vi börja och stycka ut ett en rostbiff. Jag brukar börja med, här är ju rostas svansen ena. Jag brukar börja med att städa upp det här så slipper jag ha den hängande där. Sen ska jag ta det här ytköttet först. Man får nästan bara börja någonstans. Jag följer hela vägen ner. Här kan man ju se ganska tydligt vad som har hänt när det har hängt. Det vill du inte ha kvar. Det är nästan lite gråbrunt. Det blir inget gott att äta. Ta bort alltid. Det är värt att offra lite. Sen brukar jag börja här nere. Så jag kan dra. Det blir bäst resultat om du kan dra allt i ett svep. Så där. Här har vi en hel rostbiff. Det är återigen så där. Man kan välja att sticka ut en rostas. Det har vi gjort i en video. Det kan vi kan länka hit här. Så skippar vi det i denna videon. För många gånger samma här när det är ett älgjaktlag eller ett gäng gubbar som ska dela, så blir det inte så lätt att göra det rättvist. Då kanske man väljer att dela rostbiffen på mitten bara, så här va. Så får båda rostbiff. Eller om man gör en rostasfilé så följer du den hinnan som är här. Och gör, när man gör en filé så gör man ju någonting helt köttrent va. Mm. Så då sticker man ut den, men den blir mycket mindre. Och det blir inte helt rättvist när man gör det här. Och det är ofta en grej man får vara i åtanke när man stickar ut älgjaktlag eller så här va. Så den här kommer att spara hel nu och eventuellt dela sen då, beroende på hur de vill ha det, gubbarna. Undersidan, den ska faktiskt vara så här på en rostbiff. Man kan städa upp den lite så där, den blir lite finare, men klassisk styckning så är det här kvar på rostbiffen. Kan man göra den helt köttren också, men då är det inte riktigt klassiskt. Klassiskt. Vi gör lite snabbt. Vi lägger upp detaljerna här. Rostbiffen, tjoff, ytterlår, rumpstek. Fransyska är en massa bitar. Fyra fransyska. Vår fina rulle. Grym rulle. Ryggbiff. Innalår. Okej, hörni. Det här är precis så som vi gör när vi styckar en bakpart på en älg. Ja, den klassiska styckningen. Klassiska styckningen som vi gör. Hoppas ni har lärt er någonting och kan ta nytta av den här informationen. Ja, det hoppas vi verkligen. Och att ni ger er på det här och kör, alltså står hemma och styckar liksom. Ja, ta steg för steg. Mm. Ta en detalj, ta slagsidan först. Ja. Gör den, pausa videon, gör den och sen kör filén. Ja, ah, hur gjorde man där? Är ni osäkra? Spola tillbaka lite grann. Mm. Titta igen. Inga problem. Och skriv jättegärna i kommentarerna om det är någonting ni undrar. Ja, visst. Över det här liksom, eller om det är någonting ni vill se. Vi svarar gärna så fort vi kan om det är någonting. Ni funderar på hur fan gjorde ni där, eller det där förstod jag inte riktigt. Var inte rädda att skriva, vi kommer gärna tillbaka. Ja. Vi har ju startat en liten klubb här. Precis, en liten membership-klubb. En liten medlemskapsklubb. Om ni skulle vilja vara med och stötta kanalen. Pengarna kommer ju givetvis gå till att kanske köpa myggor eller... Ja, men bättre ljud, ljus... Ja, lite kamera, ja.
som det ser ut nu så, ja, vi gör ju det för en hobbygrej liksom. Ja. Men det hade varit roligt att... Ja, men kunna investera lite pengar eller framförallt återinvestera de pengar, ja, som vi så fall skulle kunna få. Framförallt det. Ja. Så vi också kan driva det här vidare liksom. Det går ju också att göra om man inte vill bli månadsgivare, så går det ju att göra en sån här super thanks också. Varenda öre är välkommet. Så verkligen tacksamt. Om ni har lust, hugg in. Annars är vi lika glada för er ändå. Självklart. Så följ och dela. Och... dela, gilla. Glöm inte att träffa oss nästa vecka här, för då ska vi köra framparten. Ja, då kör vi framparten, för vi kan ju inte bara... Nej, blir... Då kan du inte bara stycka en halv, det blir lite pinsamt. Så tills nästa vecka, ha det gott hörni. Vi ses. Så ses vi då. Det är svårare än så. Helt ärligt, eran älg, gör vad ni vill. Ja, helt ärligt.